Vi lovade varandra att vi skulle stanna kvar och lösa allt tillsammans. Men jag är inte samma. Jag levde för att lyfta upp dig, men vem skulle lyfta mig när du var ibland molnen och jag låg där på marken kvar. Jag vet det gör ont, men tiden går fort och jag kan inte förlora mig i dig. Jag måste leva, måste veta vem är jag utan dig. Och fräs och 2019-20. Jag är helt slut. Fantastiskt, fuck. Respekt. Alltså den intensiteten, den rytmiska, den inlevelsen som du har och som ni hade i relation till varandra. Den kärleken, den längtan och den... Alltså det är bara... Oh, det är så, också där du bara står. Där du bara står. Du ser inte djupt. Tusse. Att du tar av den här så moderna, låt oss kalla moderna rap-song-stilen som typ Beyoncé bemästrar till fullo. Att du har det också. Att du är ännu starkare. Ja, man vet, och även på svenska! Hey, det finns ingenting. Det